Pernilla Månsson Colt sätter ner foten efter Jan Guillous utspel om att åldras i tv, inte förbrukat gods. När en ung Pernilla Månsson Colt fick drömjobbet på SVT var det inte bara glada miner. Nu sätter folkkära tv-profilen ner foten en gång för alla. 56-åriga Pernilla Månsson Colt har länge synts till i rutan. Redan 1995 var hon programledare för Melodifestivalen och har sedan dess programlett program som Packat och klart, Husdrömmar, producerat tittarfavoriten, Antikrundan, i många år. De senaste åren har hon varit en av de populära tv-profilerna i trädgårdsprogrammet, Trädgårdstider. Där har hon synts sida vid sida tillsammans med stjärnkocken Tarik Taylor, trädgårdsmästaren John Taylor och inredningsstylisten tillika tidigare modellen Malin Persson. Pernilla Månsson Colt hyllas för sitt naturliga hår. Tidigare i somras väckte hon stor uppståndelse bland följarna när hon gick ut och berättade att hon valt att sluta färga håret. Genom karriären har vi sett Pernilla i olika frisyrer och färger. Vet inte hur många hårfärger och konstiga frisyrer jag har haft i mitt liv. Har aldrig varit rädd för att prova orange, lila, tvåfärgat, mörkt under, blont över. Min syra kallade det för pandafrisyren. Kort sagt, jag har provat, skrev hon i ett uppmärksammat inlägg på Instagram. I flera år har hon dolt de grå hårstrån som börjat komma, men nu har hon alltså valt att låta de grå håret få växa fritt. Den här färgen har jag dock gjort allt jag kunnat för att dölja. Varannan vecka i hur många år som helst har jag stått i badrummet och färgat hårbotten. Vem vill bli gråhårig när man bara är 30? I mitt jobb dessutom. Vem vill se ut som sin mormor när allt bara går ut på att hålla sig ung? Skrev hon i inlägget. Hon tillade: men nu har jag gett upp. Jag färgar inte mer. Går mot silverblond. Och försöker fatta att den där personen i spegeln är jag, inte min mamma eller mormor. Försöker hålla mig ung genom att vara aktiv, nyfiken, sova mycket och styrketräna istället. Och om man ändrar sig och inte står ut så finns det ju alltid hårfärg i butiken. 50-åringar är inte förbrukat gods. Att åldras är ingenting som Pernilla Månsson Colt räds. Snarare tvärtom. I mitten på 90-talet gjorde Pernilla ett tv-program som hette Månsson och media. Enligt P4-gästen ska författaren Jan Guillou ha sagt att SVT-medarbetare över 50 behandlades som förbrukat gods. Pernilla är däremot inte beredd att hålla med honom. Det skulle föryngras och det skulle förändras, och det måste ju tv hålla på med. Annars skulle ju allt bara stagnera och se likadant ut hela tiden, säger Pernilla i P4-gästen. Jag kan säga så här, jag vet inte om han hade rätt i det. Jag är ju glad att jag fick det där jobbet och att jag fick fortsätta och alltihopa. Men jag tror att trenden idag är inte lika, alltså 50-åringar är inte förbrukat gods idag. Jag kan inte svara på om det var så då heller eftersom jag tillhörde de som var 25 och ville in. Jag upplevde det inte som att det inte var ett motstånd utan tvärtom. Det var ju svårt att ta sig in, särskilt om man ville hålla på med samhällsjournalistik som jag ville, säger hon i intervjun. Hon tillägger: jag har till exempel en bättre karriär, nu tycker jag, när jag är över 50. Än vad jag hade fram till att jag var 40, säger hon till P4.